Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt med mig, Moa, av Tre Shots Senare. Och idag har vi med oss ingen mindre än Ike! Yo, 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 yo! Alltså, idag är det lite jultema inspirerat av det här avsnittet. Vi räknade ut att det här avsnittet kommer komma ut där poddar finns några dagar innan julen. Och det kommer komma ut på självaste julafton. Jag vet inte vad vi känner över det. Har du inte tid att kolla på det? Vet du, det kommer komma ut samtidigt som Kalle Anka. Är det så? Ja. För jag släpper alltid klockan 3. Så vi kommer konkurrera med Kalle Anka världen. Vem tror du vinner då? Jag får typ ändra tid. Är det så? Jag får typ släppa det på morgonen istället. Det är upp till dig. Jag tror du hade en strategi. Jag tänkte julafton och kanske många som tittar. Jag vet inte. Nej men gud, ingen. Det känns som att på julen så gör man så mycket. Men alltså, jag tänker ändå så här, dagens samhälle, eller som det ser ut nu, alla är på sina telefoner nu och ligger i sängen och kollar så här. Folk lägger ju mer tid på telefonen än tv. Så att om det är så att ni kollar på det här på julafton, det kanske finns någonting med, kanske inte har någon, kanske bor borta eller inte har någon att fira med, då kan ni kolla på det här avsnittet. Sitter i bussen på väg någonstans. Exakt. Mm-hmm. Merry Christmas. Är du en julmänniska? Jag är en julmänniska, ja. Gillar du julen? Jag gillar den här outfiten jag har på mig nu, så definitivt att jag gillar julen. Skulle du säga, har du köpt alla julklappar? Inte än, alltså jag är väldigt så här sista minuten. Åh nej. För då jag vet exakt vad jag behöver köpa. Mm-hmm. Tänker jag nu, då kan jag inte bestämma mig riktigt. Vad ska jag köpa, det här eller det här? Men inte det jättestressigt? Men jag gillar stressigt. För det är då, alltså, då är man igång, alltså jag är mer fokuserad då typ. Fattar intressant. Vad jag menar? Mm. Du måste få upp stressen så att du kan fokusera. Exakt. Du känner press. Jag känner press, det är typ som att man ska ha ett prov imorgon. Då pluggar jag stenhårt. För det är då jag kommer ihåg. Pluggar jag en vecka innan, jag kommer inte komma ihåg. Vad önskar du dig i julklapp då? Jag önskar mig bara kärlek, lite mat, dricka lite glögg. Gillar du glögg? Jag älskar glögg med så här russin och nötter. Vilken är din favorit? Den där röda. Den med russin och nötter och sånt där. Jag vet inte vad det är. Vad heter det? Finns det någon smak? Alltså det finns ju lite så här olika. Det finns ju saffran typ. Men jag tror att jag är ingen glöggmästare, så I don't know. Men röd glögg är ju den vanliga som man brukar dricka. Ja, den som är som en saft typ. Röd saft. Det är den jag älskar. Alkoholfri eller? Alkoholfri, ja. Alkoholfri. Okej. Välkommen hit i alla fall. Tack. Jag är jättetaggad på att ha dig här och jag tänker att vi ska prata om allting helt enkelt. Jag har ju döpt det här avsnittet till Vi vann Paradise Hotel, vad hände sen? Okej. Okay. Ike, vad hände sen? Ja, det är en bra fråga. Hur många år har gått nu? 2 år va? Ja, det är ju snart. När filmade vi? Blir det inte 3 år? Åh, nej, det är 3 år! Ja! Nej, det är 3 år, jag tror det var 2! Vi börjar bli gamla. Jag börjar bli gammal i alla fall. Hur gammal, när fyller du? Jag är 29 nu. Nej men då fyller du 30. I juni. Är du taggad? Alltså jag vet inte om folk kommer ens kunna se mig som 30. Det är det. Hur ska du fira? Det vet jag inte, det är för tidigt. Det är för tidigt. Nej, men det kommer bli big. Alltså grejen är, när det kommer till födelsedag, jag gillar inte att fira mig. Förstår du vad jag menar? Jag gillar inte det här spotlight, happy birthday din dag. Jag gillar inte sånt, jag gillar att fira andra. Men mig, låt mig vara. Okej. Okay. Jag gillar inte det här bara med fira mig. Men 30, det är speciellt, så vi får se. Inte någonting på det att göra. Är om du får överraska dig med något. Vem? Andy. Ja, vi får se om Andy, han ens kommer Andy, ihåg. Andy Stress. Andy Stress, ja. Vi får se, det kanske blir en stressig födelsedagsfirande. Jag vet inte. Det är bra, då kan du prestera. Du presterar ju bäst under stress. Exakt. Okej då, men så det är det vi ska prata om idag. Välkommen hit. Tack. Jag tänker lite så här, du har gjort en del grejer. Tycker du det? Ja men det tycker jag ändå. Okay. Vi körde ju först Paradise Hotel tillsammans. Mm-hmm. Sen så är du ju thriving on TikTok. Alltså nu försöker jag verkligen förklara för er. Alltså det känns som att alla kommer veta att du liksom är du. För vad jag menar? Det känns okay. Som att jag behöver presentera dig. Du behöver inte säga så mycket. Nej. Tror jag inte. Nej. Och sen så gjorde du Love Island. Ja. Och sen nu är vi idag. Exakt. Så jag tänker att vi ska backa bandet. Okej. Okay. Vi börjar med Love Island då. Love Island. För det är så här fresh. Det är väldigt fresh. Eller vill du börja med Paradise Hotel? Vi kan börja med Love Island. Okay. Få det här jobbiga först, sen det roliga sen. Okej. Du, Love Island. Mm-hmm. Jag vill veta allt, sökte du?
Ja, jag sökte faktiskt. Men det var tack vare Andy Fresh faktiskt. Det var han som hade fått mig. Han ringde mig och bara, Ike, du måste söka det här. Ike, du måste, det hade passat in. Jag sa nej i början. Jag bara, nej, varför? Han bara, jo, det här är bra för dig, du vet. Oj. Nej, men alltså det var först Andy då. Han ville att jag skulle vara med på det programmet. Så tänkte jag bara, Så han bara, nej, det här passar dig. Han bara, ändå PH, det stängdes ner. Det kan vara ändå en ny chans. Så tänkte jag efter bara, okej, skitsamma, jag söker. Så sökte jag in och sen var det de som tog in mig, de som tog mig på första dejten. Produktionen, de var enda som kände igen mig. Så hon ville verkligen ha in mig där och vi gjorde en deal. Jag kom med typ direkt. Det gick väldigt fort, tog bara några veckor sen färdigt. Så bara shit, och så jag fick lite stress. Jag bara nej, ska jag resa iväg? Och mina föräldrar, mina vänner, vad kommer alla säga? För att Love Island är det ju live. Det är inte som med PH, man det så håller det hemligt. Allting är live, så det kändes bara konstigt bara. Kändes inte det mer skönt att köra allt live? För det betyder att man inte behöver gå och hålla hemligt. Jo, det var skönt, alltså bara att få det överstakat bara direkt, så det var ändå nice ändå faktiskt. Men man vet inte riktigt hur man klipps, hur det ser ut. Alltså när man är där så sänds det redan där på tv på svenskarna, du vet. Alltså svenska folket ser ju redan allt. Så det var bara lite så här konstigt. Men det var kul, det var en upplevelse i alla fall. Okej, men du åkte dit. Ja. Och du var ju med i början, som jag fattade det som. Ja, jag var start. Jag ville komma in i mitten. Och bara, nej, vi vill ha dig start. Åh nej. Jag bara, aha, okej. Okay. Så det blev att jag... Varför ville du komma in i mitten? Jag tänkte, varför kom inte in i grytan och du vet så hej, det är IQ, vad hände då? Du vet, bara var lite en clown, tänkte jag först. Okej. Okay. Men sen tänkte jag, ska vara start. Då måste jag visa framfötterna direkt, du vet, såhär, att var dig själv och var genuin och visa din äkta sida bara. Så jag bara, okay. För er som inte vet, jag måste bara klargöra, Love Island är ett dejtingprogram. Mm-hmm. Där, alltså nu, min mamma lyssnar på podden, så jag försöker ju liksom förklara för henne liksom. Ja, jag kör det som du gör. Love Island är ju då när man kommer in och sen bildar man par och sen får man byta ut sina partner och så ska man hitta äkta kärlek. Precis. Och du, vad fick du för roll i huset? Vad fick för roll? Mm. Jag trodde jag hade någon roll. Var du comedian guy? Alltså, jag var comedian guy i gruppen, ja. Men jag var mer serious guy också. Serious och comedian, men det var mer seriousness än comedian. Förstår du vad jag menar? Vem gillar du mest då? Alltså, jag gillar comedian. Alltså, det är mer roligare. Ja. Såhär. Men när jag är rolig, det är bara spontant. Jag vet inte själv när jag är rolig, förstår du vad jag menar? Men vill att jag ska vara rolig på beställning, då blir det inte bra. Nej. Men jag tänkte bara så här, folk har redan sett min roliga sida på första dejten, Paradise, alla de här TikTok. De har redan sett den sidan, men de har inte sett den här seriösa Ike riktigt. Ingen har sett den riktigt. Så jag tänkte bara, okej, det här blir en ny utmaning. Jag går in där, var mig själv och hittar kärleken på riktigt. För det var länge sedan jag var kär. Mm. Eller jag har inte varit kär i en vuxen ålder. Fattar du vad jag menar? För nu är jag ändå en vuxen och man, det är nu jag kan tänka ordentligt. Mentalt och fysiskt, förstår du vad jag menar? Så jag tänkte så här, okej, jag ska vara genuin och vara mig själv bara. Och se om jag hittar någon connection. Och vad hade du förväntningar då? Förutom att du skulle gå och hitta the love of your life. Alltså mina förväntningar var bara att det skulle vara kaos. Alltså massa brudar kommer in, bombshells hit och dit. Men det var ganska lugnt när vi kom där. Jag trodde det skulle vara... Alltså, sen lämnade jag också halvvägs också, så jag kan inte säga så mycket. Bråkade du med någon? Nej, jag bråkade inte med någon. Nej. Nej, det gjorde jag inte. Jag hade bara lite småtjafs med någon, tror jag. Vem kom du bäst överens med då, av alla som var där? I huset. Alltså vem blev din klick liksom? Alltså det roliga, det som blev min klick, det var min partner som jag var kär i då. Isabelle. Ja, Isabelle, exakt. Hon... Som folk sa att jag var lik. Ha? Ja. Att du liknar Isabelle? Alltså utseendemässigt. I ansiktet. Att ni var lika? Ja. Va? Ja, du kanske inte... Nej, just det, för du var ju där borta då. Jag var ju där borta, ja. När de la ut stories. Inte ens i närheten. Ni är två olika personligheter. Er karaktär och... Nej, du är en karaktär. Alltså så här, nej. Det är ingen match där. Folk sa att hon var lite lik mig. På vilket sätt då? I ansiktet. Ansiktet? Ja. Inte personlighetsmässigt, tror jag inte. Ansiktet tror jag inte. Alltså hon hade ju... Du kommer inte ihåg hur hon såg ut. Jo, alltså hon hade större läppar och du hade i alla fall. Det vet jag i alla fall. Okej, din partner, det blev din klick. Ja, det var sen day one direkt. Det gick väldigt fort. Jag var helt surprised, alltså, att det gick väldigt fort. Det var lite konstigt. Det kändes bra. Alltså när jag var där, ska jag vara helt ärlig, det kändes jättebra. Jag mådde jättebra, tänkte jag hittat min klick. Jag hittade någon jag tycker om. Nice att titta på när jag vaknar bredvid henne. Jag bara, oh nice, förstår du vad jag menar? Jag är jättenyfiken. För att jag har ju hört massa rykten. Okej. Om dessvärre Isabelle. Okej. Var ni tillsammans när ni kom hem? Alltså grejen så här, vi var tillsammans, men det var inte liksom 100% riktigt. Fattar du vad jag menar? Det var fortfarande färskt när vi kom hem.
Det var mycket så här, du är min tjej, min pojkvän. Men vi sa det, är vi officiellt, vi hade aldrig snackat. Men vi sa typ bara, du är min tjej, du är min kille. Alltså, vi sa det där, men det var inte riktigt confirmed riktigt. För att allting så fort när vi kom hem, det var, TV4 var med oss. De ville vi skulle filma klipps när vi typ bakar och grejer. För de ville uppdatera det på TV4 medan vi utanför Love Island. Förstår du vad jag menar? Så allting bara gick fort. Så vi hade inte riktigt landat riktigt. Så det blev bara huller om buller bara. Men hur kändes det att ha en relation i ett reality-program och sen komma hem till verkliga livet och fortsätta? Alltså, det var väldigt nytt. Och grejen var så här att när vi kom hem, alltså, allting bara svängdes fort. Jag fick inte känna av det här riktiga förhållandelivet riktigt här i Sverige riktigt. 2 veckor, alltså det var bara 2 veckor bara när vi kom hem. Och sen så gick det gick bara ner. Det gick inte så bra till slut. Det var mycket känslor. Det var bara jobbigt, det kändes bara jobbigt bara när det var från reality, för reality var bara, jag hade en annan bild av den här personen. Sen när vi kom tillbaka så var det bara så, vänta, vad är det som händer? Vad är det jag har missat liksom? Det var bara så fort, fattar du vad jag menar? Jag hade fattat okej, lite mer längre tid under tiden, men allting bara gick så här. Bara så här, och jag var väldigt så här confused. Jag tänkte bara, det kanske är jobbigt i början när man kommer hem, försöker landa lite. Man ger tid, man kämpar för varandra, för kärleken. Men det funkar inte så, det är inte så det funkar. Nej. En kan inte kämpa för kärleken om inte den andra vill. Jag kan inte få den andra vilja vara kvar med mig bara för att jag vill och hon inte vill. Förstår du vad jag menar? Så det var mycket såhär, jag var bara confused. Helt enkelt. Jag kan tänka mig, alltså som jag fattade så är det som ingen som är tillsammans efter, alltså er säsong. Alltså det finns inget par kvar. Det är inget par kvar. Jag tycker det är så tråkigt. Det blir en dålig bild också utav hela programmet, tycker jag själv, att ingen. För om man kollar på de här UK, de här, alltså de flesta brukar ändå hålla i alla fall ett tag. De håller Molly lite längre. Molly Mae och Tom Fury. Exakt, de håller ju ändå ett tag och försöker. Men här i Sverige känns det som att folk bara ger upp. Eller de försöker inte kriga för varandra riktigt. Eller de bara, jag vet inte, folk bara loggar ut. Det känns som att många i Sverige söker också PGA, att de kanske vill bli influencers. Och att så här, den riktiga anledningen till varför de söker från första början inte riktigt finns där. Nej. Alltså nu säger inte jag att du gjorde det. Nej, jag fattar. För du gjorde ju inte det. Nej, exakt. Men jag kan tänka mig att det finns andra som gjorde det. Ja, men det är klart, alltså det är klart, jag förstår ändå de som vill vara med där och synas, få lite följare och sådär. Men oftast är det de som bara vill ha det sådär. Det är de som dör ut väldigt snabbt. De har ingen plan riktigt. De är bara med programmet, som försvinner. Vad gör de sen då? Exakt. Vad gjorde du innan och vad gör du efter? Vad var det bästa med Love Island då? Alltså det var ju liksom utomlands, bra käk, liksom chilla med grabbarna, bada, sola, dansa. Alltså det var kul, det var bara kul. Vem kom du närmast av killarna? Alltså det är lite olika faktiskt. Jag kom nära, väldigt nära Adrian Podde och Burak. Har ni kontakt idag? Ja, vi har kontakt idag. Ja, vad mysigt. Vi hänger också ibland också, vi går på events tillsammans, umgås lite så här då på helgerna. Mm. Så det är cool. Nice. Och sen... Vilka har du minst kontakt med då? Minst kontakt med? Det är många. De är många, så jag kan inte säga alla namn. Det blir too du much. Du bara hela listan här och ska vi se. De som vet, de vet. Så jag de som säga. Vet, de vet. Ja. Har det varit mycket drama? Nej. Nej, det har inte varit så mycket drama. Mellan Love Island-människor. Det känns som att ni är ganska lugna. Alltså det har inte varit lite drama, men inte så som jag har involverat så på det sättet. Men det har varit en del drama, tror jag. Va? Jag tror det. Det känns som PH är värre. Nej, PH är mycket värre. Nej, men PH är värre. Du kan inte jämföra med PH och Love Island, snälla. Kommer inte. Nej. Love Island, det är Paradise. Såg du att jag hade Denise i podden? Ja, jag såg det faktiskt. Jag såg inte klippet, men jag såg någon lite så här snutt på Snap, tror jag. Vi pratade ut om våran beef. Ah. Eller jag sa att jag var rädd för Denise. Okej, du var rädd för Denise. Ja, just det. Men ni hade lite... Och då sa hon, det är förståeligt. Jag kan låta ganska hård typ. Ja. Okej, don't quote me. Jag kommer inte ihåg exakt vad vi sa. Men alltså, det var ju någonting i den stilen. Nej, jag fattar. Och att de paktade på Arlanda och ville ha ut mig direkt. Oh, men ändå så vann du. Exakt. Ser du? Spontant är alltid bäst. Det är det jag menar. Planerar du? Det blir inte bra. Det blir inte bra. Stress, press, då presterar man. Exakt, det är det. Är det någonting annat angående Love Island? Det känns som att Love Island är lite så här, det var så länge sedan. Alltså det var ju januari, februari, mars. Ja. Vad är nästa program då? Förrädarna. Nej, vänta. Kan inte du vara med i Bonde söker fru? Nej, what? Bonde söker fru, ska jag vara där? Ser som en jävla clown. Ingen kommer ta mig seriös. Herregud. Bonde söker fru, jag älskar mycket kossor. Hallå, hallå, ska vi göra det här? Nej, fy fan. Kan du ens mjölka kossor? Alltså jag har en bild att jag kan göra det, men jag tror inte jag kan göra det så för bra. Du gjorde så här med händerna, för er som inte okej, ser. Så här, man gör så. Nej, men jag kan ju säga så här, jag tror inte man mjölkar kossor. Man har ju maskin till det nu för tiden.
Ja, ah, men det är den nya tiden. Ja. Jag menar old days. Man brukar, okay. Ah, exakt. Ah, man gör ju så. Och så, du vet, så här, bygga hagar och sånt. Exakt. Snickra. Det är inte riktigt min grej, men jag älskar nya utmaningar. Alltså det är kul, men bondesöker förut tror jag inte det kommer hända. Okej, men förrädarna då? Det hade varit kul tror jag faktiskt. Det hade varit kul. Jag tror inte jag hade varit bra på att ljuga, det tror jag inte. Det tror inte jag heller. Jag tror inte, men det är därför det hade varit så roligt att jag är där. För jag hade bara ballat ut. Det är därför jag tror jag hade passat in så bra. För jag hade bara förstört hela konceptet. Men jag tror det hade varit kul faktiskt, en utmaning. Jag tycker förrädarna borde ringa oss. Så kan vi komma in. Det hade varit kul faktiskt. Som, vad heter de som dödar? Ja, det är ju förrädarna. Det är ju förrädarna. Ja, precis. Och sen spelare och... Spelare, just det. Här, alltså, har du sett? Jag ser hela... Ja, jag har inte sett. Har du inte? Nej. Men då vet du inte vad det går ut på. Jo, det är maffia. Ja, maffia-ish. Men du måste fortfarande se programmet för att du ska se... Okej, man ska fatta. Ja, fatta riktigt, ja. Okej. Den är sjuk faktiskt. Det verkade väldigt sjukt. Den är... Av de klippen jag har sett. Ja, den är helt sjuk. Och han programleder hans röst. Alltså hans röst, alltså han är skådespelare, hans röst är det sjukaste. Han är den bästa programledaren jag sett någonsin. Okej. Den bästa. Men hallå, hur gick det? Hur går det med din acting? Det rullar på nu faktiskt. Ja. Nu har jag börjat lite nu med YouTube. Jag öppnade en ny kanal. För du raderade ju min kanal sist. Eller du förstörde ju min kanal. Jag har inte raderat. Nej, du raderade. Du skulle be någon fixa den. Eller någonting. Och sen när någon tog bort den, det bara försvann. Nej, men vet du varför den försvann? Varför det? Berätta. För att du hade ju din e-mail. Ja, skolans e-mail. Till skolans e-mail. Och vet du, jag har haft exakt en likadan skol-e-mail, alltså från USA. Oh! Och du vet att de raderas. Ja, jag vet, efter raderas. En viss tid. Ja, jag vet. Och det var ju bara en slump att jag försökte fixa den och att den försvann. Den försvann, men det var sjukt faktiskt. Men det var bra, det var lika bra. Det går ju väl bra för din nya kanal. Ja, nu har jag växt faktiskt. Jag växt nu och nu ska jag köra lite såhär, jag kör mycket show. Lägger mycket så gamla clips och lägger på mina shorts. Jag får mycket tittare där. Mm. Och så nu kommer jag köra mycket så här långa clips nu, speciellt nästa år. Mm. Och köra mycket så här skådespel och köra mycket så här typ serie avsnitt. Ta det som träning. Ja. Och sen man lär sig efter ett år, två år, så tror jag ändå att jag kommer kunna ha en fot in. Vad är roligast då? Vadå? Vad är roligast? Skådespela, shorts. Alltså shorts går ju fort. Fattar du? Skådespel är mycket så här. Det är mycket så att alltså du skådespelar som bäst när du inte tänker på att du skådespelar. Fattar du menar? Ja, så är det. Ja, så är det ju, förstår du. Så det är mycket så här när man skriver manus, du måste också tänka på att skriver du manus själv? Ja, skriver manus själv. Kul. Ja, jag gör det. Jag kan visa till dig några manus jag gjort. Det handlar också mycket tajma med din manus och hur du ska spela. Alltså grejen är så här, när du vill göra en film, alltså du själv gör en film, du tänker på att det ska se ut så här, men det blir inte exakt så som du har tänkt. Nej. Fattar du med kameravinklarna, förstår du menar? Så man måste typ så här kunna balansera det på något sätt. Så jag är på det spåret. Det är bra. Jag har ju också skrivit manus. Och mitt tips, eller det är inget tips egentligen, men det är ju det här med att man aldrig ska låsa sin vision. För att det blir ju aldrig som man har tänkt sig. Nej, det blir aldrig som man har tänkt sig. Alltså det blir alltså inte ens om man beskriver i detalj hur man vill att det ska se ut, så kommer det inte bli så. Nej, det blir inte det. Så att det är väl bara att man får tänka att det finns folk som kan kameror bättre än en själv, och att de vet vilka vinklar som ska göras. Precis, precis. För om man har hjärnan bakom manuset och det är ett riktigt bra manus, då har man ju den delen. Så man kan ju inte ha allt. Nej, man kan inte ha allt. Det går inte det. Det går inte att ha allt. Och man får bara liksom tajma det och försöka bara hitta en balans typ. Skriver du komedi eller? Alltså jag skrev en nu, det är inte Red Flag, det är inte komedi. Ja, jag såg det. Ja, det är mer såhär drama typ så. Men det är vad jag har gått igenom real life. Så jag försöker visa folket vad jag har gått igenom med dessa tjejer. Oh my, den kommer ju vara ute när det här släpps. Ja, det kommer ut. Okej, okay, in och se Red Flag. Spännande. Det är tre avsnitt. Så kolla där, YouTube. Det är bra, det är små clips, men ni får se en sann historia. Jag kan ju länka den här nere på YouTube. Det går ju inte att göra det på Spotify. Men spännande, jag måste verkligen gå in. Men hur sann är den? Vad handlar den om? Om du ska ge en liten trailer, inte spoila, men så här, ge oss en liten taste. Alltså det handlar hur tjejer kan bete sig mot killar också. För tjejer älskar att skrika killar hit och dit. Men grejen är så här, det är sant. Typ jag. Ja, du är en av dem. Men det är sant, alltså vi killar, det är vi som har förstört. Alltså det är vi som har pajat allting, det är vårat fel. Och nu känns det som att, okej, det är 2023. Nu tjejerna vill också visa lite så här att vi kan också play och göra de här grejerna. Så jag vill ändå visa er budskap också att tjejer kan också vara red flags. Det är inte bara killar. Men vi killar är värst, ja. Men tjejer kan också. Tycker du att jag är galen? Alltså, du kan vara galen ibland. Men du är väldigt speciell. Men det, en sak jag inte fattar. Åh nej, vad skulle du säga nu? Vad skulle du säga nu? Grejen är så här, jag kommer ihåg, du fyllde år för ett år sedan någon gång, tror jag, under sommaren. Åh nej, vad har jag gjort?
Jag skrev till dig grattis 00. Jag vet inte om jag var andra plats eller tionde plats. Jag skiter i. Och du sa inte ens tack. Du sa inte ens tack. Och hur gammal fyllde du då? Vet du hur gammal är du nu? 22. 24. 22? Jag var 21 när jag var med i PH. Åh jävlar, du är 24 redan? Ja, jag vet. Jag kommer ihåg att du var typ 20-21 på PH. Du var jätteung. Och du är 24? Okej. Jag fyller 25 nästa år. Ja, men det är ändå en bra ålder. Då fyller du 30. Ja, jag fyller 30. Men du, vilket datum i juni fyller du? 12 juni. Okej, för jag fyller ju 23 juli. Okay, juli, okej. Okej, the summer. Okay, the summer. Exakt. Ja, men du fyller 23 i alla fall. Ja, du skrev grattis till mig på min födelsedag. Såg du sms:et jag skrev till dig? Läste du den? Jag såg det ju efter min födelsedag. Men vad tänkte du när du såg den? Tänkte du bara, nej, jag ska inte svara han eller vadå? Jag tror att jag... Ska jag säga min genuina? Ja, säg det. Ja, som sanningen ska fram. Ja. Jag läste det och sen glömde jag svara. Okej. Okay. Och det kan jag liksom, jag lovar att det var så. Ja. Blev du ledsen när jag inte svarade? Jag blev lite så här, jag blev faktiskt confused. Jag bara, för jag tanke på att jag skrev just den tiden. Mm-hmm. Tänkte kanske jag var bland de tio första som säger grattis, då borde den någon se. Ah. Det var så jag tänkte mer. Men att hon inte säger tack. Jag tror du är den enda som har sagt tack. Skrev jag tack sen? Du skrev aldrig någon tack, tror jag. Nej, men sluta. Så jag tror jag försökte ringa dig en vecka efter. Hörde jag ingenting från dig. Så du bara försvann. Och sen sprang jag på dig vid tunnelbanan. Ett år senare, ja. Så. Jag måste kolla om jag svarade på det där nu. Jag får ju panik. Jag kan inte... Kolla på sms, inte insta sms. Ja, jag kollar sms. Vi ska se om vi kan... jag ser inget. Finns det inte gratis? Nej, men nu har du ju tappat det. Nej, jag skrev grattis till dig. På sms? Sms, ja. Har du något nytt nummer, eller? Nej, jag har samma nummer. Jag orkar inte gå och kolla, men jag skrev grattis till dig. Jaha, där. Ah, vilket tid var det? 000. Ser du? 000, vad sa jag? Skojar du, eller? 000. Jag var bland de första. Jag kan garantera att jag var bland de 10 första. Ja, du var säkert först. Jag var säkert först. Ja, det var det garanterat. Det var det som gjorde ont. Jag fick ingenting tillbaka. Jag bara, oj, att jag la den där tiden. Förlåt. Vet, för de som skriver grattis 00, det är de som verkligen väntar. Oh my god, förlåt. Man tänker på den först. Utav den nya dagen. Det är så fint. Det är ändå speciellt. I mean, jag är en nice guy, men nice guys finish last, eller hur? Vad betyder det? Alltså att de snälla killarna förlorar alltid. Jaha, nej, så får det inte vara. Men det känns som att det är så. Nej, men det tror jag inte. Du tror inte det? Nej. Ja, okej. Okay. Jag tror att du är nice guy kommer gynna dig i slutändan. Det tror jag också. 100%. Mm. Förlåt för att jag inte svarade lite sms. Det är lugnt. Det är snart nytt år. Så. När sa du att du fyllde år? 12 juni. En sekund bara, jag måste... Ska du lägga till det eller? Jag ska bara skriva in det här. Ingen märkte det där. Klipp bort det där så att det verkar som att jag är spontan, Johan. Så att man inte märker att jag la in det i min kalender. Mm. Förlåt för att jag inte svarade. Ja. Får du prata om ditt privatliv? Ja, vad är privatliv? Och så vad jag vill veta om du träffar någon kanske? Aha, så där. Du kan fråga de här frågorna, men jag kommer svara på mitt sätt bara. Ja, träffar du någon? Ja, frågar du nu? Ja. Om jag träffar någon... I mean, jag träffar folk ibland, men inte någon så här specifik, just en person. Just nu, det är tuffa tider nu, du vet, det är vinter, du vet, man ska julhandla, nyår och det här, man ska göra massa grejer. Men jag har inte någon just nu seriöst, jag känner bara, efter jag fick bort mina känslor, tog ändå typ 6 månader. Mm. Så nu känner jag att jag är Ike igen, för jag tog ett paus från sociala medier ett halvår typ. Välkommen tillbaka. Så jag är tillbaka, stronger than ever, jag är redo och bara tuta och köra. Mm. Det var bra. Ja. Jag tror att det kommer bli bra. Jag såg att du brukar hänga mycket i Florida, va? Ja, eller jag hänger inte mycket. Jag har bott i Florida. Sen var jag i Florida nyligen också. Ja, jag var där. Ska du inte skaffa någon American chick? Alltså jag har ju tänkt på det, men det är så här, jag vet inte hur jag ska kunna, ska jag få hem henne hit eller ska jag flytta dit, det vet jag flytta inte. Flytta dit, ska du vilja Amerika, USA är inte så nice land att bo i. Alltså inte att bo, det är nice att vara där under stunden, the moments är i USA. Men att bo där är en process, för jag har bott där i 5 år, så jag vet inte hur allting funkar. Men jag tycker ändå att Sverige långsiktigt ändå bara bättre på något sätt. Men fast America is American dream, bla bla bla. Tycker jag ändå här ändå. Fast det är typ inte American dream. Nej, det är American nightmare. Verkligen. Det är verkligen så på riktigt faktiskt. För deras system och hur de... Ja. Ah, du vet redan själv. Väldigt unfair. Ja, ah, det är ju så. Så det, inte bra. Nej. Men du kanske kan ta med någon hit då? Vi får se om Gud vill. Ja. Har du träffat någon i USA?
Alltså jag har träffat, ja det har jag. Men ja, det har jag. Alla de där jag träffade var otrogna, så det var inte bra. Ursäkta? Ja, de var otrogna de jag träffade. Jag träffade bara fel tjejer. Det är det som är krans med mig. Vad är det för människor du träffar? Jag drar mig till de här, I don't know. De gillar mig i början och sen bara... Jag får panik. Det är det. Ska jag set you up on a date? Nej, du behöver inte göra det. För grejen är så här, gör du det, det blir så här påtvingat. Ja, det måste vara spontant. Men om jag vet vart du är och min tjejkompis som är singel, som är asnice, råkar stöta in i dig precis där och då utan att du vet om det. Ja, ja, alltså det är möjligt, jag säger inte nej. Alltså jag säger inte nej, varför inte? Men jag är inte, alltså det är inte så att jag är ute och söker efter tjejer. Jag behöver tjej nu, jag är inte desperado. Nej, på det sättet. Var inte det. Grejen är för det blir aldrig bra. Det kommer till det när du minst anar det. Det är det, därför jag vill fokusera på mig, på mig själv. Jobba, gör din grej och sen kommer det bara. Jättebra, jag supportar det. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, tack. Okej då. Men ska vi prata om PLS Tella? Ja, just det. Elefanten i rummet. Alltså jag kan säga så här. Kommer du ens ihåg någonting? Jag kommer ihåg att vi vann. Kan du fatta att vi vann? Ja, det är faktiskt sjukt att vi vann. Att vi ens varit där, att jag har gjort detta. Förstår du vad jag menar? Alltså för mig, jag kommer bara ihåg hur jävla roligt vi hade. Ja. Alltså jag vet att jag mådde jättedåligt när vi var där. Jag kommer ihåg i början du mådde piss. Men jag mådde jättedåligt. Ja. Men alltså du och Andy fick mig att skratta. Ja. Alltså som bara... Och så typ, jag kommer alltid ner och typ, känner mig lite nere. Vet du vad jag brukar tänka på? Ja. Vad brukar du tänka på då? På Pandoras. Pandora sa, vad hände där? Jag fick kramp. Ja, oh, just det. Jag fick kramp där, ja, just det. Och shit, du kommer ihåg, jag har fan inte glömt det där, jag fick kramp. Nej, det är så bra, det är så bra. Oh my alltså, god. Folk förstår. Alltså, vi har, vet du hur mycket, när, efter det här, ja. När vi samlades där uppe efter Pandora, alltså, de har liksom typ en paus mellan segmenten i programmet. Typ bryt, va? Ja, exakt. Då kör vi liksom en... ja, men typ ett bryt. Så att man får typ inte prata med varandra. Och vi bara kommer upp där sen. Och jag bara kollar på Ayko och bara såhär, men alltså, hur mår du? Och du bara, jag hade kramp. Ja, just det. Just det. Och jag bara, va? Jag såg typ det när du skulle sträcka dig sista gången. Du bara... Men det är bara för jag satt ner i marken. Och såg ut som en jävla myra när jag satt där ju. Det var bara knas. Jag satt länge. Du satt på golvet. Det var bara som fick sitta på golvet. Han satt där uppe och kollade på Ayko. Kolla Ayko. Jag var här. Ni alla var där uppe. Så synd om dig då. Ja, skitsamma. Åh, stack. Men det var kul, det var ändå kul. Vet du hur roligt det var? Det var skitkul. Det var skitroligt. Det hände mycket i det här huset. Det var krampgrejen som jag dog av garv. Ja, vad mer? Och sen, typ när du svettades. Jag svettades hela tiden. Panik. Jag trodde jag skulle svettas nu på den här podden, men jag är inte det. Så tack gud att jag inte svettas nu när jag är med dig. Men så här, det är så varmt i Mexiko. Det är skitvarmt. Så för, men varför är det bara jag som svettas då? Varför svettas inte ni? Det ska vara bara jag rinner ju. Jag vill, fan, smälter. Sen, det fanns ingen airconditioner. Nej, det var skitvarmt. Och det var myror, det var kryp, det var insekter. Och det var fuktigt. Och... Åh, det var så roligt. Nej, jag sätter det som fan. När jag tänker tillbaka på det här, då känns det ju jätteroligt. Men sen när man liksom tänker tillbaka på det på riktigt, då är det så här trauma. Ja, jag vet. Det var sjukt alltså. Inte roligt. Vad är ditt bästa minne förutom att vi vann då? Alltså, som du kommer ihåg. Bästa minne? Om du kommer ihåg något. Som jag kommer ihåg? Ja. Jag tycker ändå det bästa minnet var faktiskt när du kom tillbaks. Faktiskt. Just det! För jag var chockad. Alltså, det var som att jag såg någon ängel. Jag bara, vänta, är hon tillbaka? Tänkte, yes, pengarna ska in nu. Nu kan jag vinna på det här. Nej, jag tänkte inte så. Men jag var jävligt glad. Alltså, det blev en chock. Jag trodde antingen du eller Andy skulle komma tillbaka. Mm-hmm. Jag bara, antingen Mo eller Andy kommer. Då har jag gjort hela min resa. Då är jag glad. Så när du kom tillbaka, jag blev skitglad. För då jag hittade ändå min trygghet. Någon jag kunde snacka med liksom. Jag kommer ihåg din min. Ja, du alltså, du var så här. Alltså jag hade sett det gapa så stort. Det var så, va? Jag bara, nu ser jag Ike vad han åt till frukost. Ja. För jag kan se in där. Åh herregud, alltså jag önskar bara att man kunde få se det. För jag vill se det avsnittet, hur jag, alltså vad som hände där. Men också att så här, för er som inte vet då. Jag åkte ju ut i programmet. Alltså för er som inte har sett säsongen eller någonting. Så jag kan bara förklara lite snabbt. Att man fick liksom inte se. Och jag åkte ju ut och sen fick jag komma tillbaka efter en parceremoni. Och då var jag i en sån här hemlig liksom låda. Precis. Och så öppnade de upp den och då skulle jag liksom komma ut. Mm. Och då fick ju alla killar som stod där ett val att byta ut sin partner mot mig eller den de, som de hade.
Och då fick de en stav, för det var typ trollvecka. Ja, trollvecka. Och då fick ni en stav, och så skulle ni på tre släppa staven. Och den som var snabbast, alltså den som nuddade marken först, ja, den vann. Den fick liksom byta. Byta partner, då. Och jag tänkte ju bara direkt, så tänkte jag bara, åh nej, Ajax reflexer. Alltså det är ju kört. Tänkte du så på riktigt? Ja, jag tänkte bara, åh nej. Jag trodde du skulle tänka typ såhär, åh yes, jag har Ajax och kommer kasta, ingen annan kommer kasta. Så trodde du ju. Alltså jag tänkte ju att det var bra, men sen så tänkte jag att Theo kanske kommer kasta. Ja. För jag såg ju att han satt ju med en partner som inte var så stabil. Nej, exakt. Och då så i alla fall så kastar ju tre av fyra killar. Det var ju en kille som kastade som inte ens kände mig. Max heter han. Ja, helt sjukt. Det körde till Max. Missar. Och då så, Ike, var för långsam. Ja, jag var lite besig. Och vad hände sen då? Du blev utskälld av Bettina. Och vad hände sen i offringsceremonin när du skulle offra igen? Ja, just det. Och du var för långsam och blev utskälld igen av Bettina. Exakt, exakt. Det hände två gånger. Men vet du, jag sa att det var menat att visa att jag ville ha dig som partner. Det var menat, för man vet aldrig. Hade jag kanske tagit dig redan innan, någonting annat kanske hade hänt. Det vet vi inte. Det är sant. Fattar du vad du menar? Mm. Så jag tror ändå att det var menat att jag skulle vara långsam. Det var väldigt bra tv. Ja, det var väldigt bra. Väldigt det hade bra. Varit bra tv om man hade fått se det där. Otroligt tv. Och sen så blev det ju så i slutet att jag fick sitta i finalen. Så det var ju jag och Bettina som satt. Och sen så var det en som var immun. Och han skulle ju gå till mig. Mm. Och det var ju planerat hela dagen. Mm. Tills han typ pratade med mig och jag bara, men det är jättekorkat. Och han bara, okej, du har rätt. Ja, det var så pass, va? Ja, de bröt ju direkt efter det. Ja. Efter de hade fått bekräftat att Max skulle ställa sig bakom Bettina, då bröt de ju så ingen fick ju prata med varandra. Ja, de bröt sen när de visste att Max skulle så. Och jag fick ju panik. Jag bara, oh my god, jag måste säga hej då till Ike. Ja. För du var ju typ åt käpprätt i bungalowsen. Ja, jag försvann. Jag bara, nej, det är game over. Jag bara, du bara gav upp. Produktionen kom och tröstade mig. Jag gick till Ike. De klappade mig. Du, det är jättebra. Vad sa de det? Ja, de bara, de sa så här. Gud, vad duktig du var. De bara, titta hur långt du har kommit det här. Du har inte ens koll på Paradise. Liksom så där. Det tog tid för mig att ha koll på reglerna. Jag fattade inte. Så jag bara, vad fan gör jag här? Förstår vad jag menar? Så det var mer så här. De bara, bra jobbat Ike. Du har gjort det riktigt bra. Kolla upp mot solen. Den skiner. Alltså, det var mycket så här roligt. För att få mig lite så här, lite glad. Ja, förstår du, bara trösta mig lite. Och sen hände det som hände. Ja. Men det var menat, det var menat. Ja, jag tror också det. Det var väldigt kul att vinna i alla fall. På det sättet, ja. Såg du till någon när du kom hem att ha vunnit? Nej, jag sa aldrig. Men mina kusiner misstänkte att jag hade vunnit för hur jag pratade med min röst. De känner mig så bra, så de vet när någonting har gått bra för mig, hur jag pratar. Jag behöver inte säga. De bara, jag känner vunnit, jag vet. Så det blir så här, Ja, jag fattar. Du är inte så bra på att ljuga alltså. Nej, alltså grejen är så här, jag är inte så bra på att ljuga på dem jag tycker om. Fattar du vad du menar? Men då kanske du klarar dig för ödarna. Det är det jag menar. Kanske. Alltså om det är någon jag tycker om, vi ser för dig eller Andy, jag kan inte ljuga för er som jag har eller någonting. Obvious. Men om det är någon jag inte känner, vi säger till exempel någon av dina polare. Han frågar, Ike, kommer du sen? Jag säger, ja, jag kommer, men jag kommer inte. Förstår du vad du menar? Det kan jag, så kan jag ljuga. Men inte någon, om någon jag känner bra, det kan jag inte. Det gör lite ont i hjärtat då. Ja, det är lite ont. Fattar. Jag får dåligt samvete typ. Kommer du ihåg, trodde du att jag skulle kasta? Grejen är så här, jag tänkte inte så långt. Nej. Först tänkte jag bara, vad gör jag för något? Ska jag hålla eller kasta? Men jag bara, varför ska jag kasta? Jag fattar inte poängen riktigt. Kasta, jag kommer att ta med alla pengar. Jag tänkte inte så ens. Jag tänkte bara, vi håller kulan tillsammans. Ja. Vi gör det tillsammans, det kommer bli bra. Det blir en bra avslut. Alla mår bra. Ja. Du får ditt, jag får mitt. Klart. Så tänkte jag. Men hade jag kollat på Paradise innan och varit en sån här Paradise-fan. Och då hade jag tänkt, okej, nu ska jag bara kasta och spela. Förstår du vad jag menar? Men eftersom jag inte kollat på programmet innan, så hade jag ingen plan riktigt. Nej. Därför det betyder ingenting för mig riktigt. Så på det sättet. Men nu min fråga, hade du tänkt? Nej, aldrig. Aldrig? Jag sa ju alla synkar, jag kommer aldrig kasta. Är det så? Det blir inget. Men var det så att bara för att du stod med mig eller hade du stått med någon annan, hade du tänkt då? Nej, om jag inte hade stått med dig, då hade jag nog kastat. Ja. Det sa jag också i synk. Men så här, för planen var ju kanske en millisekund var jag Theo skulle stå bakom mig. Eller Theo stod ju bakom mig. Precis. Och då så var det ju så här, okej, men jag vill ju vinna med Ike. Och då delar vi pengarna. Mm. Väljer jag Theo så kommer vi, det kanske blir mer jämnt i finalen, men jag tror ändå vi kommer vinna. Mm. Och då kommer jag ju kasta på 500. Tänkte du så? Har du haft bollarna kasta på 500 på jag riktigt? Jag tror inte jag hade vågat. Det är lätt det att så läskigt. Ja, det var läskigt att stå där. Det är så mycket folk, kameror och alla står där, publik, programledare. Det är lätt att se att jag hade kastat 500. Du borde kasta. Det är lätt att se det. Men står du där i finalen, det är vilket inte många gör. Nej. Det är läskigt. Det kändes som att jag var typ såhär, Gud skulle straffa mig eller någonting.
Det var såna där. Det är helt knäpptyst. Ja. Det är typ 70 personer i produktionen. Det är alla som ni har spelat med i program. Du vet, de riggar ju upp så här kamerorna i vattnet. Precis. Så att, alltså, det är ju så mycket folk där så man vet knappt vad man ska göra. Och det är typ så här din sista inspelningsdag. Mm. Tänkte, ja, jag var ju där alla dagar, sex veckor. Mm. Så det var väldigt så här hetsigt. Det var du var där inne hela tiden. Tänkte, jag åkte ut en enda gång. Jag var den enda som var inne alla dagar. Bettina då, fast hon åkte ut sista dag. Så jag var inne alla dagar. Det är helt sjukt. Det kommer att du blev galen. Jag blir galen och blir helt, jag kan inte tänka. Hur ska jag göra mina beslut? Det är därför jag är kul. Jag kan inte göra några beslut. Åh, vad kul. Ja, det var faktiskt väldigt roligt. Jag kommer, alltså när jag tänker tillbaka på det med dig, då tänker jag bara wow, det var så vi hade ju väldigt roligt. Det var det skitkul. Alltså tack och gud ändå att du var där. Vem annars ska jag sitta med en själv? Du hade varit körd om inte jag var där. Nej, alltså jag för det första hade åkt ut direkt. Ja, det hade varit körd. För det andra, alltså Andy hade ju blivit så irriterad på mig. Ja. Alltså efter ett tag hade jag ju gått han liksom till huvudet och han hade bara, alltså nej, jag måste spela ut med egna partner. Du ville få ut Andy ju. Jag vet, du ville få ut honom. Nu gillar jag Andy. Nu gör det, men du var så nära att få ut honom, du var jättenära. Eller var jag? Du, jag fattar också, det är inte lätt för det, du känner ingen, alltså det går ju fort. Jag tänkte aldrig spela ut Andy. Nej, vi säger så i alla fall. Vi säger sanningen, så genuint. Oh, it was a fun time. Okej då, men vad hände sen då? Vad var det första du gjorde när du kom hem? Stannade hemma med familjen, försökte återhämta mig, träffa mina vänner. Och sen, när jag kom hem så kom första dejten ut direkt. Mm-hmm. Så då kom jag med på tv direkt här, boom. Oh my, just det, det var ju då du, den där tjejen, du inte kunde höra av dig till henne. Nej, för jag var i Mexiko och spelade in då samtidigt. Så jag reste, första dejten var dagen innan Paradise. Åh, oh, det är sjukt. Det är sjukt faktiskt, oh, att jag fick med båda två. Och båda två blev ändå succé, så här, boom, boom. Men det är klart, det är ju du. Ja, vi säger så. Och då så, hon tjejen som gick på dejt med första dejten, hon skrev ju till dig. Eller du kan ju berätta själv, det här är jätteroligt. Alltså hon, ni för er som har sett första dejten, de flesta har säkert sett den. Ja, vi gick på dejt och det var dagen innan Paradise. Och du vet, hon försökte höra av sig till mig, men jag var i Mexiko och spelade spel. Jag kom tillbaka efter 6-7 veckor, sen skrev jag till henne, hon ignorerade mig lite grann. Sen fattade hon, och sen kom det med på tv. Så då började hon skriva igen, för att det kom med på tv. Så det blev lite lättnad, oh my god, vi är med på tv, vi måste se det här. Sen skulle vi planera att träffas, men det blev typ aldrig av. Hon var typ lite sjuk, eller jag vet inte vad som hände. Så vi tog en paus däremellan, och sen träffade jag henne ett halvår senare faktiskt, i Stenungsund. Jag tog henne till någon brygga där, och vi snackade, bara chitchatta där. Och jag försökte ge henne en kyss, du vet, såhär. Och sen hon bara, Ike. Jag försökte ge henne en kyss, så hon bara, wow, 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 wow. Hon bara, wow, hon gick såhär, wow, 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 vad gör du? Jag bara, vad gör du? Är det inte där en dejt eller? Hon bara, va? Men det är för tidigt, kanske efter femte träffen, då kan vi kyssas. Jag bara, man kan inte planera vilken träff man ska kyssas till, det blir bara stelt. Du kände momentet. Ja, men jag tänkte såhär, jag fick henne att skratta, vi rörde varandra lite, såhär, ja, då tänkte jag bara, okej. Det var vid bryggan, då tänkte jag bara, okej, det är bra timing. Då jag kör bara såhär fint. Det var en sommar, du vet. Det är ändå ljust och det kändes ändå bra, men nej, timing var inte rätt. Och sen, hon matchade inte riktigt med energi heller riktigt. Det var inte så, det var alltid jag som så här. Du måste ju ha någon som också är så, men också någon som är väldigt duktig på att lyssna och kan appreciate din humor, tror jag. Ja, och förstå mig också, hur jag funkar som person, tror jag. Det är många som inte förstår riktigt hur jag funkar som människa. Jag vet inte varför. Tänker du på något speciellt? Men bara liksom saker och ting, bara hur jag är. Ibland måste jag göra de här grejerna, ibland kan jag inte göra de här grejerna. Alltså bara supporta mig och förstå bara att, du vet, jag har saker och ting jag måste prioritera ibland typ också. Typ ta dig som du är. Ja, tar det som jag, ja. Det är ju verkligen the bare minimum när man ska få en partner. Mm. Alltså det är klart du ska ha någon som älskar dig för den du är. Exakt, den jag är, och bara respektera så här saker och ting jag gör. Och du vet, jag tänker inte förändra my own business på grund av dig. Förstår du vad jag menar? Det skulle du aldrig göra. Förstår du vad jag menar? Är det någon som har försökt att få göra det? Alltså det har hänt såklart. Bara, nej, det kan inte bli nice när du gör såna här grejer. Jag vet inte om jag kan fortsätta med det bara för att du gör det här. Jag bara, va? Vadå bara för att du gör? Vadå? Typ att du... Nej, men bara typ så här att jag är ute på public, går på events, eller att jag gör kanske en video eller någonting med en tjej. Ja, det är klart man kan göra det. Ja, det kan man också göra, absolut. Men vissa tycker inte om när det är typ så här för mycket eyes on me, lite såhär när jag går ut. Ja, de blir jealous. Vissa blir jealous, vissa tycker det är jobbigt. När folk kommer fram och vill ta en bild eller vill snacka med mig, de blir såhär, de känner sig lite såhär utanför. Men vad ska jag göra? That's my life, I chose that life. Så det har blivit så. Just det. Och sen finns det de som är lite avskjuken, alltså, det finns folk som är lite avskjuken också. De har pratat om med mig.
Mm-hmm. Men vad menar du? Ja, för du inte, du har inte gjort något. Eller du har inte kämpat eller gjort någonting, så vadå? Mm. Fattar du vad jag menar? Det är lite ja, sånt. Jag fattar verkligen vad jag menar, men jag fattar inte att det finns folk som är så. Det finns folk, ja. Det är det jag menar. Det känns jätte så här gammaldags. Tjejer, det finns tjejer som är så. Ja. Ser du, där lär du något nytt. Mm. Om tjejer. Man lär sig något nytt varje dag. Ja, så är det ju. Första intrycket av mig i Paradise Hotel. Mm. Hur är intrycket idag? Intrycket idag? Alltså, har du, alltså om du tänker första, alltså, i, första intrycket när vi första gången träffades. Vad blir det? Första intrycket? Första intrycket? Vad är det första intrycket av mig? Alltså nu eller då? Nej, alltså back in the days. Alltså back in the days var bara, det var bara skön, rolig, det var enkel att bara ha kul med. Fattar du? För den tiden när jag träffade dig, vi hade ingen mobil, det var inga sociala medier, det här. Du vet de här, vi var bara oss. Mm-hmm. Förstår du? Vi hade bara kul. Mm, mm. Men nu när den här sociala medier kom, du ser vad jag gör, jag ser vad du gör. Det var där lite grann det började klaffa. Mm. Men i det verkliga, in real life, då hade vi skitkul, roligt. Mm. Jag tror också såhär, tar vi bort sociala medier och vi bara hänger och kul. Vi har haft skitkul. Jag vet, jag tycker det är synd ibland. Fattar du? Men jag tycker det är synd att det är bara för att man gör alltså, en lite klipp eller det här, eller vi säger någonting, ska göra så att det blir så. Mm. Jag tycker det är lite tråkigt faktiskt. Jag håller med, jag tycker det är jättetråkigt. Det är lite tråkigt att det blivit så. Jag har fått öva på det här så mycket. Alltså det jag har lärt mig. Eller jag kan också säga så här. Jag har så mycket åsikter om saker. Jag förstår det. Och jag är verkligen så här. Jag jobbar på det här så mycket. Kul och att jag höra. Var så, alltså när jag var typ 16. Alltså jag var galen. Mm. Och jag är fortfarande typ galen i vissa grejer. Men en grej som jag verkligen övar på, det är ju så här att okej, alla olika åsikter. Mm-hmm. Obviously. Mm. Alltså så. Och att man kan liksom inte bara säga saker och bara så här är det. Och bara liksom inte, ja men typ så här, man kan ändra sig. Mm-hmm. Alltså jag har haft så många saker som jag typ har börjat ändra på mig. Förstår du vad jag menar? Vad är det du har ändrat på idag? Ja men till exempel när jag först flyttade till Stockholm. Mm-hmm. Så jag kommer aldrig göra fillers i hela mitt liv. Vad tror jag har gjort? Du har gjort fillers. Ja, lite i min underläpp nu. Jag ser det. Ser du det? Ja. Jaha, för det har typ åkt ut. Men ja. Jag ser lite. Okej, ja. Okay, ja. Gjorde det i min underläpp. Okej. Okay. Tycker inte du att det är dubbelmoral? Alltså, ja. Ja, för man ändrar sin åsikt. Ändrar sin åsikt, exakt. Så jag kan ju inte gå ut och säga så här, typ för 5 år sedan, jag bara, jag skulle aldrig kunna göra någonting sånt, lalala. Sen gör jag det. Mm-hmm, mm-hmm. Och sen finns det så många andra bra exempel. Så att nu har jag liksom försökt sluta prata och säga saker som jag vet så här, jag kommer inte bry mig om det här om några år. Mm-hmm. Och det är så viktigt för mig, för att jag har ju varit ganska öppen med typ politik till exempel på mina kanaler. Okay. Och varit väldigt så här, öppen med att säga, ja men jag tycker att man ska behandla folk bra om man ska vara snäll med varann. Och till exempel, jag röstar inte på SD. Alltså det är ju sånt bra en grej som man kan säga. Mm, men bara att som svensk, alltså så här, så fort vi börjar snacka om politik eller sådana åsikter, så blir det väldigt mycket att så här, folk höjer ögonen och bara, en tredjedel av alla svenskar röstar på SD. Och jag är så här, okej, okay, men ja, så. Mm. Och det står jag ju verkligen för. Och det är ju en sån åsikt som inte kommer förändras. Nej. Och jag tror att man märker på mig att jag ligger liksom åt det andra hållet. Alltså så, obviously. Mm. Men jag försöker verkligen att bli bättre på att inte ha så, säga så radikala saker. Nej, jag fattar. Jag har en fråga. Ja, det är bara att tuta och köra. Det här kommer vara ganska privat. Privat, okej. Okay. Mm. Du har avföljt mig på Instagram. Stämmer bra. Och på TikTok också. Julia. Är jag så hemsk? Vad sa du? Vad har jag gjort? Men fortsätt med din fråga. Eller är du färdig? Varför då? Vänta, men är du färdig med din fråga? Ja. Vi kan börja så här. Jag avföljer dig på Instagram, TikTok och Snap, tog jag bort det. Det är tre. Det är tre, men det visste du redan. Va? Nej, hur skrev jag till det? Skitsamma, jag tog bort det där i alla fall. Bara för att jag kände typ så här att jag såg det på ett event för typ ett år sedan där Adam skulle uppträda. Och jag såg det där med din TikTok-liga, nya gäng, kompisar, vilket jag ändå glad för dig. Du vet, så här, du hittade din grupp och bla bla bla. Mitt nya gäng. Det var ju ditt nya gäng. Så det var ganska färsk, ditt nya gäng, såg jag. Okay. Det var bra ändå, du måste vara ett gäng där om du ska växa. Så du gör helt rätt. Men jag såg det där med ditt gäng. Hela ditt gäng hälsade på mig, men du hälsade inte. Stopp. Och jag såg dig, jag försökte få ögonkontakt med dig. Men
du, jag vet inte, du kollade bort bara. Men du visste att jag var där. Jag vet att du visste att jag var där. Ja. Man kan inte missa Ike. Nej, Ike är någonstans. Man missar mig inte. Jag var där. Du såg mig där. Så jag började koka. Mm-hmm. Jag sprang ut därifrån. Jag ringde Andy. Jag var jättearg. Jag bara, ej. Jag berättade allt till Andy. Jag var jättearg. Aha. Så jag bara, shit. Så jag kom hem. Men så såg jag bara, nej, ta bort. För jag vet ändå att du, förr eller senare, du kommer ta bort mig. Jag var redan beredd på det. Jag kände bara, nej, Moa kommer också ta bort mig. I just felt that way. Alltså det kändes bara, så det kändes rätt. Från min del. Och du tog inte det så hårt. Så jag bara, okej, okay, då gjorde jag rätt. Men hade du reagerat, varför tar du bort mig? Då hade du brytt dig. Då förstår jag, okej, okay, oh shit. Men du reagerade inte. Nej. Så då tänkte jag, ja, men då gjorde jag rätt. Men okej, okay, det där är jätteintressant. Vill du höra det från mitt perspektiv? Ja, kör. Jag såg att du var på det eventet. Exakt. Och jag går till mina kompisar och bara, Ike har inte hälsat på mig. Varför kom han inte fram till mig? Han gick fram till alla andra förutom mig. Okej. Okay. Och så tänkte jag, han måste ha någonting emot mig nu. Alltså det var någonting innan, jag kommer inte ihåg vad det var exakt. Uh-huh. Men jag försökte få ögonkontakt med det, jag fick inte det. Alltså, och du gick förbi då mig också. Då kom han fram till mig, för jag är blind och skriker i mitt öra. Du gick förbi mig också. Men du ville inte, du ville bara att hälsa. Du svängde ditt huvud så. Lyssna, jag vet hur du fungerar lite grann. Oh, jag såg bara när du gick bara förbi mig så och kollade bort. Och jag bara, okej, okay, Moa, all right. Förlåter du mig? Alltså det är nytt år nu och du vet, jag har ändå gått vidare. Alltså man växer också, så det är som person. Men vi sitter ju här, så jag hade inte varit här annars. Jag var nästan lite så här nervös för att fråga dig, för jag trodde du skulle säga nej. Aha. Men grejen var också, jag försökte ringa dig också en gång. Just det, nu vet jag varför jag inte hälsade. Nu vet jag varför. Just nej. Det var det här med din födelsedag. Du svarade inte. Sen några veckor efter jag försökte ringa dig, det bara jag pratade med, jag vet inte om det var Sam eller någon. Så jag pratade med han. Men du sa att jag ringer dig tillbaka eller vi hörs sen. Ja. Sen det lät bara rude bara. Och sen jag bara, oh shit, hon vill inte snacka alls. Okay. Jag ringde dig två gånger till och med och du vill inte prata. Nej. Så jag bara, okej, okay, cool. Om hon vill ha det så, all right. Ja. Varför ska jag fortsätta och så? Verkligen. Så jag gör det helt rätt. Kallar du mig för bitch då, Andy? Att du var en bitch? Ja. Det kommer inte ihåg vad jag sagt det, eller? Nej, jag vet inte. Jag frågar bara. Nej, jag kallade Andy att du var en bitch. Nej. Jag sa bara att hon ignorerade mig. Och du hon blev galen. Men jag sa också där när jag ringde att hon ville inte prata med mig. Så hon kan vara så ibland. Bara så här, skitsamma. Så jag bara, okej. Okay. Men jag tyckte inte om det, för du betyder ändå någonting för mig, fattar du? Ändå, eftersom det är ju det i Paradise. Men jag tror att vi kommer alltid ha en speciell relation, för vi har ju gått igenom någonting som ingen annan har gått igenom. Nej, exakt. Ja, alltså, du kommer ju alltid vara Ike. Alltså, i min värld. Ja. Alltså oavsett vad så har vi ju liksom gjort hela, alltså jag vet inte varför, men är man borta i ett annat land i 6 veckor och den enda man gillar att prata med är en person, då blir det väl, då så här, det kommer vara Ike. Exakt, exakt. Så att, det kommer ju aldrig finnas någon människa som någonsin jag kommer uppleva det som vi upplevde då. Nej. Alltså med någon annan. Det är inte som att så om jag, man ska prestera det igen. Men så jag tror att om du skulle vara med, alltså, det kommer inte vara samma. Nej. Oftast när man gör någonting, det blir aldrig samma på det sättet. Fattar du vad jag menar? Men jag tycker typ att det är lite så att det hade känts bättre om vi typ hade haft värsta bråket. I vadå? Ska vi inte ha ett bråk? Vadå, bara bråk bara för att bråka eller? Ja, så kan vi bli sams. Eller är det nu vi blir sams? Jag vet inte vad det är nu faktiskt. Jag vet inte. Det är jul, du vet, man är snäll mot varandra. Kommer du någonsin kunna förlåta mig? Med tiden, det kommer. Uh-huh. Alltså, du vet, såhär, man måste bara mjuka till det lite bara. Uh-huh. Så är det ju. Men alltså, jag sitter här med dig nu, jag är glad att prata. Vi har ju haft, nu när vi ändå pratar om det. Alltså, jag vill att ni ska veta en sak. Och det är att, i alla fall från min sida. Mm. Alltså vi, eller i alla fall jag dör ju för Ike. Alltså verkligen. Ja, det visste jag inte. Men, nej, okay. Men det vet du ju. Lägg okay. av. Du får mig att skratta som en galning. Herregud. Okej. Okay. Och Paradise Hotel var ju så bra. Jag tror att problemet blev ju när vi fick alltså komma tillbaka till verkligheten. Mm. För vi har ju, alltså vi har ju inte haft ett bråk, men vi har ändå haft en argumentation om en sak. Ja. Jag vet inte om vi tänker på samma sak nu. Jo, jag vet exakt men vad du tänker ju, på. Jag tänker inte att vi ska gå in på det jättedjupt, men nej. Sociala medier, alltså oavsett vad man gör så man postar ju saker och så här, vi gör olika saker. Ja, väldigt olika. Ja, ja. Och sen kanske det finns, alltså jag måste ju ha i åtanke också att så här, du är en annan generation. Du är inte så här, 5 år. Ja, exakt. Ja. Och att så här, saker som jag kanske tänker att så här, oh, men det här är liksom ingenting. Kanske i min värld är ganska så här, okej, men det där är ändå en grej. Mm-hmm. Samma sak som jag säger saker som du
bara, oh my god, så där kan du inte säga. Nej, exakt. Så det var typ lite synd för att, men det har ju också så här, jag tror att det där kommer typ försvinna med tiden. Men det är ju också så här med vissa grejer som... Jag förstår vad du säger. Ja. Alltså jag fattar. Men grejen är liksom, man måste också förstå vart jag kommer ifrån och vad jag växte upp och mitt folk. För grejen är så här, jag förstår dina åsikter på vissa grejer som jag gör. Men du vet, jag tänker ändå så här, hade det varit negativt eller dåligt så hade jag aldrig växt på sociala medier. Alltså som jag gjort nu, jag hade aldrig växt och jag hade fått massa hat och sådana grejer. Så jag förstår vad du menar. Men jag gör ju så här videor som... Mina föräldrar vill se mer. Det är därför jag fortsätter med de grejerna till som jag gör, för de vill se mer. Men så förstår jag det också, ditt perspektiv. Så jag har ändå försökt hitta någon balans. Så jag kommer ihåg, det var någon video jag la upp, tror jag, som irriterade dig, tror jag, väldigt mycket. Mm. Och jag förstår, när jag tänkte efter, jag bara, oh shit, sånt där kan man kanske inte lägga upp så. Det kanske kan bli för grovt. Mm. Om du vet vilken jag pratar om. Ja. Vet du vilken jag pratar om? Exakt, ja. Så jag förstår det också. Så jag försöker ändå, jag tänker... extra nu också vad jag lägger upp. Mm. Och sen har jag lite människor, varje gång jag lägger upp så går jag alltid igenom med folk innan jag lägger upp också. Mm. Och de kollar det här bra, nej tänk på det här, jag är inte så, så förstår du vad jag menar? Mm. Från killes perspektiv och tjejs perspektiv, förstår du? Jag försöker ändå höra både åsikten innan jag lägger ut, så jag gör alltid det. Så jag har stenkoll på vad jag lägger upp, men så jag förstår det också. Det... Men det är också så här, oavsett egentligen, det är så här, nu vet inte jag om folk kommer hålla med mig, men det finns ett uttryck där det säger separate the artist from the music. Alltså det finns ju artister som är fruktansvärt dåliga människor men gör asbra musik. Ja. Folk lyssnar fortfarande på musiken för att den är skitbra och de bryr sig inte om artisten. Nej. Men när du är typ inom parentestecken influencer, så blir det att du är ju egentligen en produktionsbolag. Du producerar ju, du gör en produkt, det vill säga videos. De visar som du gör, du skriver manus och allting sånt, det är ju att det är ju egentligen inte Ike. Nej, egentligen det är inte alltså, Ike. Du, det är ju, du producerar någonting, sen råkar det bara vara du som gör det. Exakt, jag som gör det, fast det är inte Ike så. Exakt, alltså, men det är kanske också så här, jag tycker ju att det är klart att du ska göra det du vill göra och det du tycker är kul. Och sen så får vi ju se, alltså, det är ju inte som att allting som jag gör heller är toppen. Nej, jag fattar. Förstår vad jag menar? Ja, så jag tror att där har jag också, så det har varit jättejobbigt för mig också att, så här, att jag måste bli duktigare på att separera personen från det som den är på sociala medier. För mig, alltså Ike, det är ju typ min favoritmänniska. Och sen har vi liksom Ike på sociala medier som är bara så här, nej. Eller det här är inte min det här kopplar inte med den versionen av nej, som jag känner. Och grejen är så här, jag vill inte koppla Ike och Ike, för jag vill ändå ha jag vill ha Ike för sig själv. Ja. Så som är det, den är för min, bra. Ja, jag vill ha min business här, för vissa säger så här, Ike, vi vill se det i dagliga liv, vi vill se exakt vad vi vill veta, men jag vill ha det för mig själv. Jag vill skydda min egna så här, för mig själv, för då vill de veta allt. För grejen är så här, visar jag allt vem Ike är, då måste jag visa till dem var hela, alltså, förstår du? Jag måste ge och berätta till folk vad jag gör och såna här grejer. Och jag vill inte göra, alltså jag känner också många personer med gör typ samma sak, mycket såhär get ready with me, alla gör de här grejerna. Många säger bara, du borde också göra det, men jag vill inte göra det. Jag vill göra det som är mitt, så folk kan komma ihåg det jag gör. Fattar du menar? Så, till exempel, jag har skapat en karaktär som heter Hans till exempel, och Mustafa och de här grejerna. Folk kommer ihåg min karaktär. Men jag gör bara videos, det här matlagen och det här som alla andra gör. Jag känner bara att jag vill inte vara som alla andra bara. Nej. Fattar du menar? Jag försöker ändå sticka ut lite från den mängden. Det är det. Det är inte som att jag kollar... Nu får ni verkligen rätta mig om jag har fel. Ni får kommentera vad ni tycker om sådär också. Det är väldigt intressant. Men det är inte som att jag ser en serie och det är en ond karaktär och jag bara, när människan är ond. Förstår vad jag menar? Alltså du har ju byggt ditt brand. Och sen att jag kanske inte typ är målgruppen eller att jag kanske håller med om allting. Det handlar ju mer om mina personliga åsikter, men det där är ju inte personliga Ike. Nej, exakt. Så det blir ju, det blir att det krockar. Men ibland tror du att det är Ike på riktigt. Men jag tror det, ju du, typ du tror att jag är så på riktigt när du ser mig. Men jag det är vet inte så. Ju att du inte är det. Jag är inte så. När vi var i Paradise så jag tror alla att jag har haft så roligt med någon. Alltså såhär, vi grät ju för att vi skrattade så mycket. Ja, exakt. Ja. Alltså det var ju så här, jag kommer fortfarande ihåg när jag ligger där avdäckad på toan och du kommer in och bara, Moa är naken! Och jag bara, alltså vad är det här för människa? Ja, jag vet, alltså det här är en rolig som man kan vet. Alltså jag är väldigt rolig när jag inte vet att jag är rolig. Förstår du vad jag menar? Det finns en grej som jag har pratat om ganska mycket på senaste tiden som jag bara kom på nu med Paradise Hotel. Okay. Jag vet inte om du vet om det här. Okay. Och jag vill gärna höra din åsikt om det. När vi var med i Paradise Hotel, så jag tror det är första avsnittet, så ser man dig typ pussa din bild och bara, nu kör vi. Ja, oh, just det. Ja, kommer du ihåg det klippet? Jätteroligt klipp. Ah. Alla bara, det är så jävla kul, vi älskar Ike, obviously, för det var skitroligt och vi skrattade. Och sen typ några avsnitt efter det,
så släpper de ett klipp på mig när jag gör exakt samma sak. Kommer du ihåg när jag låg på solo? Ja, just det. Och så pussade jag min bild och så jag bara, och jag visste ju inte om att jag hade pussat din bild då. Nej, nej, och så inte. Gjorde jag det på solo. Ja, just det, just och jag just fick det. Ju så mycket hat. För att så här, hon tror att hon är någon typ pick me och så här, white quirky girl. Ja, det visste inte jag. Och jag tror att där också så här, att uppleva det av folk som tittade att så här, när jag gör det så är det är lite så här sexistiskt basically, för vi gjorde ju exakt samma sak. Oh, men folk hatade på mig. Okay. Och då blev det kanske lite extra att jag var så här, röv. Jag hatar människor. Men Shit, jag tänkte inte jag på riktigt. Tänkte inte så långt om det där. Nej. Och du kommer ihåg det där alltså? Ja, men det sitter i mig än idag. Gör det verkligen på riktigt? Alltså jag kan tänka på det ibland när typ... Alltså jag är ju väldigt involverad när det kommer till så här typ jämställdhet och sånt. Mm. Och jag tycker ju att så här... Ja, alltså nu... Jag var ju värre förut. Alltså förut var jag ju galen. Okay. Alltså typ back in the days när jag skrev till dig bara så här... Då var jag galen. Nu är jag lite mer lugn. Alltså okay. Jag håller low key. Okay. Jag har typ växt upp lite också. Mm. Och sen har jag jättebra vänner runt omkring mig som förklarar för mig att man måste vara pedagogisk. Och sen, vi kommer ändå hinna dö innan det är jämställt. Så anyways, moving on. Så att, det kommer jag ihåg så tydligt. Och det var också en sån här grej som jag bara så här... Oh my god, hur är det här fortfarande en grej? Förstår du att folk kan hata på en PGA att man är tjej? Ja, för det var ju minst lika roligt när jag gjorde det som när du gjorde det. Det är sjukt, jag kommer inte ihåg riktigt hur det såg ut när jag gjorde det. Jag kommer inte ihåg, jag har inte den bilden riktigt hur det såg ut och hur, om det var roligt eller inte. Det var väldigt roligt. Jag kommer ihåg det, jag skrattade. Ja, jag och så var du i par med Lovisa och så blev det helt tyst. Ja, just det, Lovisa. Jag tycker så synd om Lovisa typ, jag tror inte hon tycker om mig idag. Jag tror inte hon gillar tror mig. Inte? Har ni pratat? Nej, det har vi inte. Jag tror hon tog bort mig på Snap, tror jag. Jag tror det. Slay. Men jag tycker det är kul att folk tar bort mig på Snap. Jag tycker ändå det är roligt, för de kommer alltid tillbaka oftast och så tar bort mig. Fast man har inte gjort det. Okej, då hör du. Har du med dig tre spicy frågor, eller? Ja, just det. Jag tror jag skrev ner det. Då har det blivit dags för svara eller shotta. Så jag ska ställa första frågan. Ja. Okej. Skulle vi se om det var Paradise idag? Ja. Och du och jag, vi står där i finalen och håller kulan. Ja. Hade du velat kasta kulan? Alltså tänk idag. Tänk, vi har inte snackat nu på typ ett år. Ja. Och vi två står nu i final. Mm. Hade du kastat kulan? Nej. Är du säker? Ja. Hade du? Vi ställde dig frågan. Det här handlar inte om mig nu. Det här är dig spicya frågor. Bra, då vet jag. Då är du äkta. Det visar att du är äkta. Men det vet du väl om mig? Ja, men då så. Jag är väl the real G. Det är så, va? Snälla, jag är norrlänning. Okej. Okay. Okej, då. Alltså, du ska fråga mig också? Ja. Abbo. Vadå, tror du att du kommer undan så lätt? Jag tror jag skulle komma undan. Nej. Okej. Okay. Vad är det mest du har tagit på ett samarbete? Vad jag mest tagit på ett samarbete? Vi ska prata pengar. Okej. Okay. Är du obekväm nu? Det känns bara konstigt. I do not talk about my business. Du är väldigt osvenskt. Jag vet. Alltså, jag tar det högsta jag har tagit. Du behöver inte svara. Jag behöver inte svara, va? Nej, okej, då så. Jaha, du tänkte säga där? Ungefär, men inte exakt. Men säg ungefär då. Nej, jag tänker inte säga. Okej, men är det... Jag blev erbjudit mycket pengar, men jag tackar nej för vissa grejer. Bara för det har inte passat in riktigt. Nej. Men vad är det mest du blev erbjuden då? Det mest jag blev erbjuden var 170, tror jag. Vad är det för en TikTok? Nej, det var att jag skulle vara med i ett litet program i 3 dagar bara. Mm. Det är som ett samarbete, för de vill ha mig som reklamist i bilden. Mm. Så det är ändå 3 dagar utomlands. Det är bra. Ja, det är skitbra, men det konceptet gillade jag inte alls. Jag gillade bara inte det konceptet. Nej, inte din vibe. Nej, det var så ute någonstans, ingen mat, ingenting, vi sover på nej, det var bara så crazy, det var bara galet. Det var inte bra. Okej, okay. Ja. Du svarade på frågan, snyggt. Jag har märkt att jag inte är så bra intervjuare, för jag säger alltid precis innan gästen ska svara, och så säger jag bara, nej, du behöver inte svara. Förlåt för det. Det är inte meningen till er som lyssnar och tittar. För jag ska försöka få dem att säga saker, men jag känner mig bara pressad. Okej, nästa fråga. Fråga nummer 2. Mm. Vill du ha barn? Jag har alltid undrat det här. Men har inte jag sagt det till dig? Men jag vet inte om du är seriös till det. Nej, jag vill inte ha barn. Du vill inte ha barn alls. Nej. Du vill inte ha någon liten minimo som kan ta över i YouTube sen när du blir gammal. Förstår du hur jobbig minimo hade varit? Tänk dig bara hur jag är nu. Och tänk en miniversion springa runt här. Men okej, om du fick en kille då? Ännu värre. Va? Jag hade ju varit våldsam. Är det sant? Ja. Okej, så du vill inte ha barn? Du har sett min galna sida.
Okej, så du vill ha hundar istället så och sånt. Nej, men där, kanske eller? En naken katt. En naken katt. Mm. Vad är en naken katt för något? Utan päls. Utan päls. Ja. Wow. Ja, det är mindre jobb då. Ja, för naken katt är det skitmycket. Men du har en kille, eller hur? Mm. Vill inte han ha barn? Det går att ändra på. Men han vill ha det barn, eller ja. Hur? Ja. Jag är rädd för att föda. Det är det. Jag fattar. Men ni får känns det en slags påse så får ni... Om man ska föda? Nej, om du ska få barn inte stensa på sig. Jaha, nej, det känns lite väl grovt. Du borde göra en YouTube-klipp. Okej, vi ska göra en YouTube-video. Stensa på sig till 3. Vinnaren får ett barn. Åh, herregud. Mm. Okej, vem gillar du minst från våran PO-säsong och från Love Island? Vilken juicy fråga. Nej, den här var en spicy fråga. En juicy och spicy. Både och. Vem gillar du minst i Paradise? Jag kommer inte ihåg alla namnen i Paradise. Okej, men säg hur den såg ut så kan jag säga vilket namn. Vem jag gillade minst? Uff, alltså det jag fick lära känna minst var ju Louisa. Ja, men hon var inne i en halv sekund. Ja, men ja, det är hon. Jag känner henne inte så bra. Nej. Så det är hon. Jag tyckte om alla där inne. Ja. Och det är en anledning varför vi fick så mycket, många röster också. Mm. För jag var omtyckt och jag tyckte om alla. Alla tyckte om dig också. Ja, exakt. Så jag hade ingen riktigt som jag hade. Så jag kan inte svara på den frågan. Det är svårt. Okej, Love Island. Love Island. Nej, jag tänker inte svara på den. Nej, det kommer skapa lite... Oh, kommer det skapa så mycket drama? Nej, inte drama, men jag vill inte att den personen ska höra det här. Nej. Om man säger så här. Nej. Finns det något i livet du ångrar? Oj. Alltså... Ja och nej. Alltså, jag försöker ju alltid tänka att så här, jag ångrar ingenting. Mm-hmm. Men jag måste ju även inse att jag kan ha fel. Bra. Och det har jag ju ganska ofta. Så att, ja, det är ju bra att jag lärde mig. Mm-hmm. Sen kan man ju önska att man lärde sig lite tidigare mm-hmm. än vad man gjorde. Men sen också, vi är unga. Mm. Alltså, we got time. Vi har mycket kvar att leva. Vi har mycket kvar, fast vi vet inte när livet tar slut. Det är det. Det är det. Så man, jag förstår hur vi tänker, ja. Men ändå inte. Nej, men tänk så här. Tänk om vi, alltså hur länge vi har kvar att leva och hur lite vi har levt. Alltså tänk om vi bara, egentligen bara har levt. Ja, alltså det är nu vårt liv börjar så här, nu mentalt och sådär. Exakt, för man är vuxen. Det är det, men det är bara att när man försvinner, det går så här. Och vi tänker inte på det. Men gud, säg inte så. Men och kolla så här, vi vet inte, vi tänker inte på det. Och man kan inte gå tillbaka, är det som är så läskigt också? Förstår du vad jag menar? Tänk om man kan time travel in alltså, the future. Ja, det hade varit sjukt. Men, har du åkt fram eller bak i tiden? Jag har åkt bak i tiden lite grann faktiskt. Tror du? Men sen samtidigt är jag rädd att om jag går bak i tiden kanske man fastnar, man kan inte gå tillbaka fram. Fattar du menar? Någonting går fel, du vet. Man kan inte gå tillbaka, så jag är lite rädd. Okej, hörni. Jag tror att det här var allt vi hade för ett avsnitt med 3 jag senare med god jul. God jul på dig. Hallå, god jul. Det är ju julafton idag. Jag vet. Eller det är snart jul för det är de snart som jul. Lyssnar. Ja, men det är julafton. Hörni, tack för att ni lyssnar. Glöm inte att gilla och prenumerera och bli en del av familjen. Och så glöm inte att kolla in Red Flag. Och sen så, vi får se om jag tror att livepodsbiljetterna är släppta. Vill du gå och komma på livepod med Andy? Sitta i publiken. Får vi se? Du är så förvirrad när jag säger Andy. Ja, brukar men, inte du kalla Andy för Andy? Jo, Andy. Men du säger det med Andy. Alltså du säger det med någon riktigt Umeå-språk där. Med någon dialekt. Andy. Ja, men då får ni komma. Du ska livepodda med Andy i live, nej, eller? Nej, jag vet inte om han får vara med. Vem ska du livepodda med? Det är inte riktigt satt vilka gäster, men jag kan utlova dans och sång av mig. Okej. Okay. Mm. Det kommer bli en show. Då får ni sitta längst fram. Du borde ta med Fröken Snusk. Det hade varit kul liveshow. Who knows? Jag sa face reveal. Who knows? Ja. Men ni är bäst. God jul på er. Vi syns i nästa avsnitt. Puss och kram. Bye bye.